Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Euro Truck Simulator 2 här på min YouTube-kanal. Vill du som är ny och vill prenumerera på kanalen, då klickar du på prenumerera-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Och glöm inte att klicka på ringklockan för då ser du vad som händer här på kanalen. Men nu tänkte jag att vi skulle ta och köra en sväng med lastbilen och se vart vi ska någonstans. Så ni får haka på en åktur. Ska vi se godsmarknaden. Och vi står här i... Ska vi se. Portugal. Jag tror vi kan köra. Tror vi kör mot Madrid.
ska vi se. Acceptera jag. Så ja. Så där ja, då bär det iväg mot Madrid.
en parkering som fick bra här någonstans. Där framme har vi en parkeringsficka. Här stannar vi. Thank you.
smiter förbi. Vad man egentligen inte göra, men det skiter jag i. En till som smet förbi. Hittar du gaspedal? Försöka tanka. Thank you.
ska vi se. Ja, vi ställer oss där. Jajamensan, tyckte du om den här videon som du satt och tittade på, då kan du klicka upp en tumme upp. Och tycker du inte om den här videon, då klickar du ner en tumme. Eller så söker du upp mig på Instagram och följer mig där. Men nu så tänkte jag ta och tacka för mig, och sen så ses vi, och sen på återseende. Boom yeah!